Jag och pappa och Nalli. Oh. Ni är framme. Arlanda. Titta, här och här är borta. Oh, det var så jobbigt. Trycka på den gröna om du vill lägga på dryck. Flyga på flygplan, det är första gången på 4 år. Ja. Ah. Ah. Det är ingen fara, strunt i det. Nej, så. Åh, det är mycket folk. Lite mat i det blir det bra att visa. Sådär då. Bättre nu? Nej. Det är jättegott. Se, Nalle är också väl. Långsam. Är framme nu. Vi är snart framme. Där. Vi kollar. Gilleskul. Wow. Kolla. Vad lite. Jag vet. Det är jättefint. Se vad det har hundar. Nej. Men där är inte jag har. Ta bort den. Det är jätteliten. London! Äntligen framme. Och jag är hungrig. Jag vill ha en buffépasta. Jag får se vad jag hittar. Nu är klockan 10. 어떻게 제가 모르는 은비 사진이? Nu klockan är 9 och nu ska jag äta frukost. Nu har jag på den här. Nu är klockan 12. Jag är klar. Nu har jag på den här. Sol och knästrumpor. Jaha, det är spännande. Riset. Vadå riset? Ja, man sitter fast. Ris, är det? Ris. Jag är hungrig. Bye. I miss you, Bill.
har ätit och klockan är 45. Ta en taxi. Sen är han 9. Det är inte bra. Chokladglass och mycket grädde. Fast det är lite. Oj. Nej. Åh oh, nej. Och jag vill berätta en sak. När jag ska äta frukost och när jag stod i hissen, en sa så här: första gången jag åker i hiss med en blå kanin. Här är en kanin. Nu är jag äntligen klar. Jag har inte ätit frukost. Jag vill inte äta frukost eftersom ja, det finns ingen som jag gillar. Så här har jag på mig. Du kommer. Det är det här som syns mycket. Men Lovisa. Jag åker utanför. Jag vill åka där. Här är långsam. Det är bara stannade tider. Mango! Mango! Oh my god! Åh, den är så gott! Mycket grädde och glass. Kina tom. Nu är klockan 8 och nu sitter vi i taxi på väg till hotell och det regnar jättemycket. Ja. Nu tänkte jag visa vad jag köpte som sitter här båda. Här, lilla komma som här, två stycken. Så får du så? Lilla komma! Varför är det bara tre? Var det allt? Det var inte alls mycket. Ja, just det! Nu kom på det en som var det. Den här glömde jag. Utan sladd. Se vad gott. Kolla, eftersom det inte finns mycket så kan man göra så. Jag vill inte åka hem. Kajaki. Lovisa, var inte bedrövad. Nu är vi här på flygplan och är restaurang och äter. Men flygplan har ända tider så blir det senare och det blir 44. Och nu kokar jag bara ett. Och jag vill åka tillbaka och köpa taiyaki. Nej, det är inte fullgott. Jag måste hålla så. Jag måste hålla så bara. Så. Hej då.